Sportbladet 26 mars 2018 klockan 13.09. Frida Hansdotter tog ett programenligt guld på SM-slalomen. Vägen dit var något helt annat. Guldmedaljören höll på att missa starten, trots att förbundet bjöd stjärnan på en helikopterfärd till start. Det blev lite stressigt, säger hon i SVT. Damernas slalom kantades av rejäla problem. Först gick strömmen och tävlingen tvingades till ett 40 minuter långt avbrott. Sedan ställde de svåra förhållandena i banan till det så pass mycket att 39 av 58 åkare körde ur i första åket. När röken lagt sig hamnade dock guldet som väntat hos Frida Hansdotter efter ett starkt andra åk, men även där dolde sig ett drama. Frida Hansdotter höll nämligen på att missa starten, trots att skidförbundet erbjudit henne och herrstjärnan André Myhrer en helikoptertur till Tärnaby för att undvika en lång resa efter en hektisk period efter OS. Bra för mig att träna på resan till Ingemarbacken i Tärnaby gick dock inte alls som tänkt under söndagen. Dåligt väder gjorde att helikoptern var tvungen att gå ner i Ånge för övernattning. Idag var dock vädret bättre och resan kunde fortsätta, men med start vid klockan 8.10 så blev det ändå rejält skakigt. Jag klev av helikoptern vid 7:45 och startade 10 över, men jag klarade av det, säger Frida Hansdotter om dramat. Det är klart jag blev lite stressad, men det var nog bra för mig att träna på. Jag är alltid i god tid och noga med förberedelserna, så det var bara att känna på en annan situation. Även André Myhrer lyckades bärga ett SM-guld efter helikopterfärden. Han vann herrarnas slalom med hela 1,54 före Filip Wennerström. De gör upp om SM-guld på vinterveckan 2018-00, 2526 mars 2018 klockan 13.09. Artikeln handlar om.